God morgon, eller klockan två, och välkomna till en ny vlogg. Vad fan, var inte det Fobbe eller? Jo, där kom han. Vi har varit lite sega idag. Jag har redigerat en annan video och lite sådär. Så därför är vi ute i lite sen tid. Som andra ord har det kommit upp en vlogg innan den här. Så att den kan ni gå in och titta på. Det är jag, det har kommit ut två till och med som ni troligtvis har sett om ni ser den här. Och nu ska vi bort till La Mer, vilket är en stadsdel som är lite cool. Och de ska åka vattenskoter, jag ska dricka drinkar. Stammar du? Ibland. Ja, det är i alla fall, det ser ut lite som, man kan säga lite som Jamaica. Det är lite street style, det är häftigt, det är skitschysst och fota där bland annat. Och jag och Jonte, vi ska hyra varsin vattenskoter har vi tänkt. Och vi ska ta oss till Burja. Utanför Burja, sa du det här? Ja. Ja, utanför Burja Larab, för vi vill ta en jävligt häftig bild där. Så, in i taxin och sen let's go. Bakgrund. Finare. Det är en AC. Det är en AC, va? Vi är framme i La Mer. This is life. Bra frippa då, Jonte. Nej, jag har ju sovit på båda sidorna så jag ser helt galen ut. Jag bara sticker ut så här på den sidan. Hello, boss. Hi, sir. Ja. Du ändrar på bossen. Ja. Det är high-tech, Jonte. Det är high-tech. Sånt här har vi inte där jag kommer ifrån. Jag fattar ingenting annars. I Skåne när ni har inte ens tv. Nej, det är radio fortfarande som rusar lite. Recensera milkshaken. Det är ingen milkshake, det är en juice. Men den var god. Var den god? Hur god? Från 1 till 10? 9. A pretty picture for the ones that are lost. Fick ni bevittna en fotolektion av Johanna Öholm till Gustav Björklund. Så här har posar man när man tar bilder. Otroligt vacker pose. Gustav gör en mindre pose än själva fotografen själv. Mäktigt. Kolla. Stabil steg. Nu har vi äntligen satt. Förlåt om det blåser, jag går in mot väggen. Nu har vi äntligen satt. Nej, jag vet inte vad jag ska göra, blåser fortfarande, nu blåser inte. Okej, förlåt, jag håller för. Nu har vi tagit en bild på Johanna och nu ska vi fota riktigt fet på mig, Jonte. Kolla här, här kommer den vara. Här, där, säg något. Hej. Hej. Det blåser verkligen alldeles för mycket här. Så att vi åker tillbaka till hotellet, chilla lite. Och så får vi se vad vi hittar på ikväll. Men här kan inte vi typ filma någonting. För att, ja men det är typ storm liksom. Vi är tillbaka på rummet nu. Det gick inte att sitta där nere i poolbaren. För att man kan inte få någon öl i poolbaren. För att det jobbar ingen vid poolen på det här hotellet. Jonte sitter bredvid och skrattar. De har 5 man som står där ute. Och fångar in taxis så att folk ska åka. De har väl 5 man i receptionen. De har 4 man som jobbar i en juicebar. Det finns ingen som jobbar runt poolen som städar upp runt dem. Det finns ingen som står i baren som sagt och serverar. Ja, vad finns det mer? Det finns mycket på det här hotellet som klaga på. Det är rena skräckhotellet kan jag faktiskt säga. Jag trodde, alltså på riktigt, jag trodde inte det fanns så här jävla dåliga hotell i Dubai. Alltså det här är under all kritik, alltså riktigt jävla skräckhotell. Det är lite konstiga prioriteringar på var, alltså de jobbar liksom. Så här 2 PT i gymmet och där är ingen i gymmet.
Alltså de här två stycken som står där och ska liksom hjälpa folk att träna. Det är bara jag som är där på morgonen då. Alltså hade jag varit de på hotellet så hade jag ju gått från gymmet till baren istället och kanske gå och städa på bordet liksom. Alltså kompetensen är ju liksom så här att är man PT på det här gymmet, då är man PT, då kan man liksom inte gå utanför gymmet ens, utan då, han är bor där nere typ liksom. Och det är skitsyn om honom, för det är inte så mycket folk på gymmet, och han sitter där hela tiden och bara sitter och sitter och sitter och bara, så kommer han in och bara hej hej, tror man ska träna, och bara nej vi ska gå förbi bara sånt. Tyvärr. Är man smart och handlar en flaska på flygplatsen så kan man få sig en grogg av Gusten. Ja. Ja, här har vi utsikten. Byggarbetsplats. Möglig pool. Alltså det här är inte poolen, det här är inte den man badar i. Så ni, den poolen som finns här, den är ungefär så där stor som mitt finger där. Här har vi också byggarbetsplats. God morgon. God morgon, det är lite guppigt här. Ny dag, nya möjligheter. Yes. Vi försökte ju vlogga igår, men det hände inte så mycket igår. Alla var typ ganska trötta. Ja. När de åkte typ helikopter och sånt igår. Ja, det gjorde de. Ju det. Så att ja. Vi hade inte så mycket att göra. Så att idag är en ny dag. Klockan är relativt tidigt. 20 över 11 är klockan faktiskt redan på morgonen. Och vi ska åka och sola och bada. Vi ska till stranden. Vi ska till ett jätteglassigt fint hotell som ligger typ mitt i marinan som ska vara asnice. Så vi är på väg dit. Jockes pappa, Jockes broder, Jockes syrra, Jocke och Jonna kommer snart. Om ungefär en timme. Så vi ska åka dit och fota Johanna lite vid poolområdet först. Big influence alive. Yeah. Och vänta in dem. Ja. Och sen så tar vi det därifrån. Ja. Har du med GoPro? Jag har med GoPro. Idag ska du åka skoter. Och idag ska Jocke med. Han ska få sitta bak. Jag ska köra skiten. Sitter du och lovar saker här nu? Ja, men han måste bara följa med. Jag kommer bara tvinga honom. Dra honom ut i sanden och ut på skotern och så binda fast honom och så... Det lär du få göra om han ska åka skoter. Ja, för han vill nog köra själv. Men jag vill ha honom bakom för jag vill köra som ett civil. Jag tänker om han vill åka överhuvudtaget liksom. Jo men det tror jag. Framme på beachen, förlåt men jag ser inte viewfinder nu så jag ser inte hur det ser ut, men jag tror att det ser bra ut. Vi har i alla fall hittat ett as... Fan, det är ett parasoll i väg. Ett asfett hotell som vi ligger på. Hur gött som helst. Hur gött som helst. Äntligen lite sämme. Sämme? Semester älskling, jaha. Semester. Älskling, har du fått färg? Nej, vi har inte solat något. Jo, det har vi. Vi har varit här en vecka och det här är typ första gången vi solar. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Men det har faktiskt varit väldigt dåligt väder. Ja, det har det. Här kommer de. Bakom mig kommer världens skönaste farsa. Vänta, där är han. Kolla, där är han. Där är han. Där sticker han fram. Kolla. Thomas. Jockes farsa, fy fan vad klockrent. Tjena! Eller snabbt och snabbt. Vi, alltså, när vi låg på stranden så låg det en typ gubbe och en tjej bredvid oss. Och han liksom bara helt och hållet, eller han från ingenstans, frågade typ var vi var ifrån. Och Gustav bara jättetrevligt, bara Sweden. Typ, och han bara,
var skitotrevlig och liksom bara, kan ni dämpa er, ni har stått och bla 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 hela dagen typ. Och Gustav bara, ja men alltså det är ju en strand liksom, vågorna låter ju mer än vad vi gör, alltså vi måste ju få prata. Annars får ju de lägga sig på ett privat ställe liksom. Och han fick spelet och började härja. Och sen så åkte Gustav och åkte vattenskoter och jag kände väl lite så här att han verkar psykopat, för att han bara han sa till sin tjej, bara får jag telefonen, och hon bara nej men sluta nu. Men får jag telefonen, alltså på typ engelska då. Och hon liksom, nej men ge dig. Och till slut så bara ryckte han telefonen i väskan och började ringa på högtalare och typ frågade sin kompis typ om det fanns typ, vad var det han frågade om, vad hette det? CIP eller typ om han visste någon polis eller något. Alltså de var helt galna. Så jag och Karo, Jockes syster, fick för oss att han typ måste vara maffia och han, nu ska han skjuta Gustav. Och jag låg i den här solstolen och bara kände typ att nu kommer det en krypskytt snart och skjuter mig. För att man skjuter ju alltid tjejen i filmer för att straffa killen. Nej men i alla fall, och sen när de kom tillbaka, då hade de gått, han ringde typ så här 4 samtal innan de gick och var helt tokig. Men sen så kom Gustav tillbaka och så berättade allting, så då kände vi att ja, vi åker hem. Och sen har vi bara gjort det i ordning och nu ska vi iväg till Buddha Bar, min absoluta favoritrestaurang i hela världen. Jag kan inte åka till Dubai utan att gå och äta på Buddha Bar. Så dit ska vi nu med nästan hela gänget. Men jag tänker att vi vloggar inte där för att det är jättemörkt och det är hög musik. Så därför avslutar jag vloggen nu. Men då vet ni att varför det blev ett hopp var för att det blev lite kaosartat på stranden. Hur som helst, tack för att ni tittade på den här vloggen. Och vi ses i nästa. Puss och kram, hejdå.